Var du politiskt aktiv även när du var yngre? Eller? Nej, jag var inte det. Det var jag inte det, för att med det jobbet så kunde man inte vara det. Jag hade upptäckt att det var en grupp som redan då var eftersatt i förhållande till de verksamma. Och det var väl också i början, så var det ju, man höll på att utreda pensionssystemet. Man hade det gamla systemet. Sen såg vi på ett tidigt stadium då att med det här nya systemet så kommer klyftan mellan de arbetande och pensionärerna hela tiden att vidga. Får de andra höjt, så får vi bara höjt minus 1,6%. Mm. Det påverkar ju vinsterna då, så att vi följer ju inte med i samma takt som de andra i välståndsutvecklingen. Och den stora grejen som man gjorde, som förstörde för oss väldigt mycket, var ju det när man tog 260 miljarder utav pensionsfonderna, va? Och satte över i statsbudgeten. Och det sa ju då Göran Persson att det skulle ni få tillbaka. Det var ju en krissituation. Finns inte representerade i riksdagen ännu. Utan det var landsting och i här lokalt och kommunen. Ja, för att egentligen kan man väl säga att den stora frågan för er är ju pensionerna. Det är det. Men den påverkas ju egentligen på riksplanet enbart. Ja, visst. Men däremot sen har ni hamnat i de andra sammanhangen där ni egentligen inte kan påverka särskilt mycket. Nej, men vi strävar ju efter att kunna påverka mer naturligtvis. Mm. För det finns områden som där man verkligen skulle satsa på. Och vi har ju begärt det i våra budgetförslag. Vi har alltid lagt fram ett eget budgetförslag. Va? Och där vi har lagt undan mera pengar i vårt förslag till förbättring för de äldre särskilt. Och även för ungdom då, och eller sådana som inte har arbete. Ja. Det är också de som kan vara handikappade och så vidare. Så om man då tittar på en pensionär som behöver hjälp, så behövs det ju inte bara en fysisk miljö, tak över huvudet och mat för dagen, utan man behöver ju en omvårdnad också. Och det är en trygghet, jag tänker på de som är ensamma nu då, en trygghet att om de kommer på ett hem så ska det finnas möjligheter för personalen att samtala och diskutera med patienterna. Vi föreslog inom SBI att man skulle kunna bygga på industribyggnader med ett plan till, så att man kunde få bostäder och man kunde bygga på det sättet. Men vi hade föreslagit att man skulle bygga på bostadshusen så här. Det har vi inte gjort. Men det får man väl diskutera då. Och jag tycker att det ska vara en aktiv dialog då mellan politiker. Och det, i det här fallet så är det både politikerna och byggherren då. Att om vi håller oss till Kungsbacka då. Så är det, och samtidigt så säger du att ni vill inte ta bort någonting någon annanstans. Jag känner igen det här från mina andra intervjuer har gjort. Att alla vill helt gärna satsa mer. Men när jag frågar efter förslag vad de ska pengarna ska prioritera. Det är ingen som vill prioritera. Det kan ju vara frågan om att man ska bygga en idrottshall till exempel, en ny idrottshall. Mm. Och vi tycker det är jättebra för ungdomar och så, men vi tycker att det finns då högre behov att satsa på äldrevård och vård av handikappade till exempel. Mm. Utgå från individen. Det här är, när man utgår ifrån stora hallar och sånt här, så utgår man ifrån, vad ska jag säga, individerna i klump på något sätt. Mm. Men varje grej som en kommun ska
ett beslut ska fattas, så tycker jag så ska man tänka efter. Är detta bra för individen? Det är frågan om. Ja, men vilken kan individ? Kan det bli på det sättet? Jag tänker på till exempel färdtjänsten då, som blev ett stort jazz så småningom. Man är ingen som har tjänat på det på något sätt. Man utgick alltså inte från kunderna här, utan man utgick ifrån att man skulle kunna få det effektivare och billigare genom det här systemet som man införde nu. Och det var på något sätt en lek med datorer det hela gick, men drabbade de enskilda som behöver färdtjänsten. Jag tänker så här, är man idag 65 år så ska man förvänta sig att jobba ytterligare nu år. Och man upp till, alltså många är ju otroligt aktiva och arbetar upp till 70-75 så att säga. Va? Så därför är det överhuvudtaget så konstigt det här med pensionsåldern och vid 65. Och sen en del är pigg, alltså då 17, och en del är helt slut vid 65. Mm. Så att, men jag menar, någonstans måste man ju, och vi har lagt oss där så att vi säger att vi stödjer alltså de som är utanför sysselsättningen, som inte är lönearbetare utan som har pension. Är det ju, preciserar man lite mer. Mm. När det gäller skattefrågor och när det gäller fördelningspolitik så att säga. Hur ser ni? Ja, det är väl så att sedan har vi försökt hålla oss till sak hela tiden och se på hur individen behandlas och individens önskemål. Så att vi har, brukar säga att vi varken höger eller vänster utan rakt fram kör vi då. Och det, så vi har haft, vi är med och diskuterar planeringsfrågor, vi diskuterar överhuvudtaget alla ärenden som kommer upp. Och vi röstar ju där och säger, menar, man kan aldrig säga att vi bara röstar när det gäller pensionärer, det gör vi inte. Nej, men om jag tittar på de frågor som ni har skrivit ner, vad ni tycker är viktiga, så är det ju pensionärernas livsvillkor. Ja. Skatten på pensionärerna, ja. Pensionerna, mer budget till äldreomsorgen, mer fria resor för pensionärer, ja. Bättre anhörigvård. Ja. Ni kritiserar att budgeten ligger så lågt för äldreomsorgen. Och ni, så att jag menar, det är ju de frågorna givetvis som ni står för så att säga. Det här med bussarna, det är också, du har märkt nu att nu börjar man vaknar ju inför valet då, och upptäcker att det finns pensionärer i samhället från de andra politiska partierna. Men tyvärr så brukar det bara räcka över valet, det är intresset. Och tar man nu en sak som grej som fria bussresor för pensionärer medan man skulle ha det mellan 9 och 15, då är bussarna går tomma i princip. Och där vi inte kan förstå att det skulle samhällsekonomiskt skulle kosta någonting att plocka in dem. Jag menar, det är ju, bussarna går i vilket fall. Är det en framkomlig väg alltså, att slåss för en särskild grupp i samhället på det sättet ändå? Ja, jag tycker att det finns väl anledning att slåss för gruppen som inte har något lönearbete. Va? Vi kan ta ungdomen, vi kan ta de handikappade och vi kan ta de äldre och de sjuka. Va? Det är de vi satsar på eftersom de har få talesmän överhuvudtaget.